Så jag klistrar in länken, eller jag bara använder den. Hittedat. Man måste trycka på pricken. Va? Man måste trycka på den, klicka på den. Ja, men sen kommer det vara typ scary game. Va? Nej, men försök bara klicka den så här så många gånger. Nu, det tar mer gånger, men du måste koncentrera dig lite nu. Nej, jag tänker inte koncentrera mig. Men försök bara klicka den, fortsätt klicka den. Jag tänker inte koncentrera mig. Du behöver inte, men försök bara klicka den. Got it! Oj, vad rädd jag blev. Alltså, vilken fail!